Ja, det gjorde de. De kom ju hit rätt så tidigt och gjorde det. Så man hann inte fundera något på det och då var det ett stort pådrag en bit efter. Och så mycket tålamod kan man nog inte räkna med från andra människor, utan där måste man nog hålla det på en lite bättre nivå. Jag fick se den där borta och då vill man liksom inte säga att den är dålig. Jag känner då liksom att det inte är läge att göra så, utan man får tänka ett steg längre känner jag lite. Så jag försökte säga att den är bra. Nej, det gick inte att bedöma i detalj för jag var lite för långt bort. Men det jag uppfattade var väl en stämning som var lite obekväm. Men inte direkt hotfull. Så det var ingen större fara, det tyckte jag inte. Jag ställde mig utanför från början och då upplevde de det som lite stötande. Och i regel så brukar jag inte vara så defensiv i de situationerna, men där kände jag att det ändå var tvunget att det behövde bli så. Så jag gick ut med en gång faktiskt. De var ju ute och jobbade och då kunde man inte göra vad som helst, utan de vet ju hur det ligger till i alla lägen om någonting inträffar. Så det blev inte så mycket av det som var planerat mer än det vanliga då. Jag tror att kvinnor förstår det hela mer nu. För jag har aldrig varit ute och fått så mycket frågor om tweetning tidigare om man säger så. För det har varit lite kort med tid, så nej du, det tror jag inte. Ja, och första gången frågade vi om inte de kunde flytta hela kalaset en bit och köra det där borta istället. Men de var ju inte inne på det alls, men alla andra tyckte ju idén var bra. Men nej, det var ingenting för dem sa de, så det gick inte. Inte under några omständigheter. De är rätt så pålitliga och solida faktiskt, och det trodde inte jag. Så återigen lär man sig att man inte ska döma folk på förhand. Fördomar är rätt så dumt och det erfar man gång på gång verkligen. Och det var inte som jag trodde det här, det kan man lugnt säga. Det har ju utformats som en karaktär i vårat sätt att jobba och det har stört lite grann utan att för den saken skulle förstöra. Men det har stärkt oss allihopa som är här och nu tittar vi framåt och det gör vi rätt i. Flera tillfällen där vi försöker göra en förändring i hela strukturen och ibland går det oerhört bra. Just nu går det väl inte lika bra, men vi får helt enkelt se ljus på framtiden så hoppas vi på det bästa. Det kommer bli av inom en väldigt snar framtid. Fortfarande osäkert när och just nu finns det inte så mycket att göra, men jag tror inte det kommer dröja särskilt länge innan beslut tas. Men mina förhoppningar är riktigt stora på att det kommer bli av. Vi har ju samlat ihop en grupp av väldigt mycket drivna personer och då har vi pratat länge om vilka resurser vi har att tillgå. Och just nu ser det rätt så spännande ut och så vi kör igenom första året här och slutför det vi ska göra. Ja, det är en bra fråga för där uppe har de ju länge diskuterat det och det vet vi. Att de ville flytta alltihop ner dit ungefär och det gladde ju inte folket här uppe så de fick ju avslag direkt med en gång och det var ju en fruktansvärd idé så det var ju bara bra tycker jag. Ja, och egentligen så har det varit rätt så mycket strul men man vet ju hur man ska ta hand om det nu så jag menar det kommer ju ändå bli liksom bättre framöver då men man var ju lite trängd mentalt om man säger. Som man var. Men nu är det rätt så lugnt tycker jag. Vi kommer nog att göra en ganska simpel variant utav det då. Det kommer inte bli något storslaget utan vi gör en praktisk lösning helt enkelt så får vi se hur det tas emot. Men vi har inga resurser till att göra något mer än så då. Ja, det har vi gjort. Det var ett nedbarr och vi hittade ju på det mesta kring hela historien egentligen. Men till slut så gick det ju inte så vi vart ju helt skrämda när de talade om för det så att de kände till det och det var ju inte roligt. Det är en trygghet att ha alla bitar på plats. Sen så har vi ju väldigt mycket utmaningar framför oss nu då. Och det kommer ju bli pressade situationer även för oss givetvis. Men det måste vi ändå klara av, annars har vi ingenting där att göra. Ja, en av de idéer som vi hade gick ju ändå igenom första hindret. Och där var vi ju och hälsade på faktiskt där uppe hos de ansvariga för den biten. Och det vart ju avslag för oss, men det var ändå väntat. Så vi såg det mer som en erfarenhet i stort sett. Vi tog ju risken och det viktigaste var ju att inte antyda någonting och det var ju lite fram och tillbaks innan vi la alla korten på bordet och då blev det ju ganska bra ändå. Och vi möttes av total förståelse oväntat nog faktiskt så det var roligt. Jag är fullt övertygad om att vi kommer att lyckas med allt det här. Jag har så pass gott inflytande på de som är under mig och de är till stor hjälp i alla sammanhang egentligen vilket är fantastiskt viktigt och en trygghet inte minst. Det blev som så att vi tog en liten idé till verklighet.
Så vi prövade oss fram lite grann i början och sen fortsatte vi lite till och då fortsatte det gå bra för oss. Så nu rullade det bara på lite av sig själv utan större problem. Det var ju det vi fokuserade på under rätt så lång tid, men vi är ganska så självförsörjande i alla fall idag. Men vi skickar ju samtidigt saker till dem utan att blinka, men vi gör det direkt för att det känns bra i själen. Vi åkte ju för att köpa en ny bil och den var ju väldigt fin och kul att köra. Enklare att planera också hela veckan när man har det så. Man kan nästan säga att allting i stort sett löser sig med det och utan problem, så det var jättekul. Jag tycker nog att de är ganska skeptiska. I förhållande till många andra så är de verkligen där. Och börjar man med den inställningen, då blir det väldigt svårt att försöka omvända personen. Men man får väl se det som en utmaning då kanske. Jag förstod egentligen ingenting av det de sa. Det var bara att lyssna och sen nicka lite och hålla med om det de sa helt enkelt. Och sen när jag gick ut därifrån, då var jag helt väck i skallen och jag hade ingen aning om vad jag hade lyssnat på för 5 öre. Vi har ju en stor del i det hela faktiskt och ibland så funderar man ju på vad för åtgärder man kan göra där då. Men i slutändan så handlar ju det mesta om att försöka undvika att liknande saker inträffar där då. Ja, det borta har han ju varit väldigt många gånger i år. Flera tillfällen. Jajamän, 3, 4, 5 säkert. Utan problem. Det var ju för att vi kände att någonting behövde göras då. Ingen annan tog ansvar, så då tog vi saken i egna händer och gjorde något utav det helt enkelt, så ja, det är kul. Ja, alltså det där var ju en väldigt, väldigt het diskussion tidigare. Sen så vart det lite lugnare ett tag och nu verkar det som att det har kommit tillbaka. Och det är väl lite märkligt kanske. Jag trodde inte att det skulle vara det, men ungefär en månad till skulle jag nog gissa på i nuläget. Jag började med att prata i telefon. Och det gick ju bra, men det var lite trärigt att hitta något datum, för det var en lite speciell period. Och då försökte de ju spela lite märkvärdiga, kände jag då, men nu pratar jag ju för min egen del då. Vi kommer ju tillföra erfarenhet och målet är ju att tillsammans försöka skapa en bra bild via våra bakgrunder. På det sättet har vi rimliga målsättningar och vi har gjort klart med det mesta. Samtidigt ska man komma ihåg att det här kräver ett och annat och det ska man ha full respekt för. Alltså jag kan uppleva personligen att just den biten har minskat på plats. Sen är grejen då givetvis att folk kommer utifrån och man kan inte hindra dem från sin uppfattning. Sen förstår jag såklart också att det är en väldigt konstig miljö att liksom bara kastas in i, om vi säger så då. Vi har ju jobbat på sätt som har varit väldigt olika och den förståelsen från andra människor är väldigt viktig. Och det får man ändå ge de andra, tycker jag, att de har verkligen förstått att det där är vårt område som vi har ansvar för. Det går ju inte att sätta stopp för med en gång. Däremot så kan man bromsa utvecklingen och därigenom jobba emot den hela tiden. Och lyckas man med det, då kan man vända tillbaka det inom en snar framtid. Och det skulle uppskattas väldigt mycket från våran sida i vart fall. Ja, men det var ju en härlig information att få nu när man har mycket att se fram emot. Och förhoppningsvis så kan man ju sätta sin prägel lite grann på vad som komma skall. Och det blir roligt. Så ja, det är väldigt mycket att se fram emot nu. De var duktiga på det och där hade vi väl lite större problem från början, men tycker ändå vi rättar till det på många fronter sen, vilket ändå gör att vi lyckas genomföra det vi ska göra och vi får ändå vara relativt nöjda, tycker jag. Ja, det började ju bra. Vi var lediga den veckan som var och nu är vi tillbaka, så trevlig miljö att vara i. Sen är ju den mer jobbiga perioden över och när vi gick dit för att möta dem så hade jag som inga förväntningar, men det gick otroligt bra ändå. Det vallfärdar ju folk hit under vinterhalvåret då. Men jag vet inte hur många år det har pågått, men i ett antal år har vi väl haft 20-30 tusen här varje vinter då. Så ja, det är mycket folk och det är trevligt. Ja, men det måste ju varit att vi pratade om någonting tidigare då. Att det skulle vara ett annat fokus då, om man säger. Men alltså det är svårt att förklara hela sammanhanget egentligen, för ibland måste man som avbryta hela processen och det kan vara väldigt irriterande. Först var vi ute och sen tänkte vi då att vi skulle dra ihop en samling och så då efter det göra grejer och sen gå igenom vissa grejer och hur vi har som tänkt genomföra det då. Det finns olika idéer på hur man skulle kunna göra det, men vi kom aldrig fram till någonting riktigt. Ja, de klarar av att fatta vad som gäller, så det är inga stora problem så, men det blir jobbigt att förklara som varje gång det kommer någon ny och fråga varför man inte kan gå där då. Och då finns det ju tendenser till att det blir gnälligt och irriterat och så, men det är bara att bestämma i de lägena. Och så den första biten då, han kör bara rätt fram då. Och då blir det som att alla andra förstår vad som väntar då. Så då kommer den sista avvikelsen från honom och han,
Han hinner ju precis undan och så var det som att han stack iväg sen, så det blev ingenting av det. Då är det ju som bara att tänka sig för lite. När man då har varit här i några år, då gäller det ju att bibehålla det vi har haft. Och det här är ju en fingervisning om vart vi står helt och hållet. Så det tycker jag är otroligt viktigt att man har det perspektivet. Ja, vi fanns med den. Ja, det kan vara bra, men nu tror jag vi får hålla i Bergvik till vi får ordentligt. Elgare och även i 357. Som är värt att byrka köpa sin rauen onda, så här fick det bra. Ja. Ja, det talades ju om det med stor entusiasm och folk ville ju få reda på vad som gällde och det vet ju fortfarande ingen då, men så fort vi vet så kommer vi informera om vad som gäller i det beslut som blir och det är det jag vet just nu. Den största fungerande sammanslutningen var ju när de hamnade där nere. Och det gjorde de ju på olika sätt, men några gånger har man ju hjälpt till då när de har haft problem och ringt den, och då har man ju hjälpt till alltså. Jo, men när vi började då gjorde vi egentligen det utan resurser. Och då gick man ju in i ett visst område och i början var vi lite vilsna, men då gällde det ju att se fördelarna, för man är ju inte mer än mänsklig, så kan man säga. Vadan var det här? Det är det. Och jag vet inte heller någonting i det här. Nej, det är precis som han mäklingen sa, de trodde att snow i dagen heta och det var många personer där kan säga om det här och upp och ren igen. Vi måste i varje fall diskutera huruvida vi ska gå vidare i de sammanhangen, men det mest troliga är väl att vi fortsätter som vi har gjort och jobbar vidare på våran idé från grunden då, så det ska jag nog säga att det är troligast att det blir så. Under årens lopp så har vi ju haft många tillfällen att känna en stolthet över vad vi har presterat och över det som vi har gjort och det här betyder ju mycket för oss det också, men vi är inte oroliga för att misslyckas framöver heller. Ja, men nu kommer jag ihåg lite vad de pratade om och även att det var stora skillnader på de som var där och tittade där borta, så kände jag ändå att man hade lite av en position som många andra skulle vilja ha också och då gladdes man mer åt det på något sätt. Hallå Gustav här! Tack så hjärtligt för att ni kikade på den här videon. Tyckte ni att den var rolig så får ni gärna ge den en tumme upp och kommentera något roligt. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal. Det gör ni genom att klicka på den röda knappen uppe i det vänstra hörnet där det står prenumerera. Återigen, tack så mycket för att ni kollade och ha det bra!